Borensberg ligger vid en sjö på gränsen mellan Östgötaslätten och Stora Tyleskogen mot norr. Och där ligger Borensberg vid en sjö som heter Boren också, därför det heter så. Och Motala ström och Göta kanal flyter genom samhället. Och det ligger precis mitt emellan, mellan Linköping och Motala. Men innan jag fortsätter att sätta igång och prata om själva tjärframställningsprojektet så vill jag påpeka några förutsättningar som har gjort det här projektet möjligt. Dels är det ju Linköpings stift och Niklas Fredriksson som har kontinuerligt hjälpt oss framåt. Sen har både lokala föreningar och företagare verkligen stöttat oss med olika idéer och konstruktioner, men även sponsrat lite grann till det här projektet. Och flera ideella krafter i alla åldersgrupper har deltagit med stort intresse för det här projektet. Borensberg är ett ganska litet samhälle, bara 3000 invånare, men det har varit en egen kommun för 50 år sedan. Men nu tillhör det Motala kommun. Många barnfamiljer, ni kan se här på bilden att det är, där ser ni skolan och så är det en villabebyggelse runt omkring. Och sen är det ett stort naturområde ner mot sjön. Det är ett reservat som kommunen förvaltar. Och där har skolan fått ett område på 1 hektar som vi använder som ett lärorike för eleverna. Det är också öppet för boende runt omkring med grillplatser och uteklassrum och matlagningsplatser. Och det finns alla naturtyper på det området. Och så där håller vi nu på att utveckla det här. Men det här projektet började för, ska vi säga, det är nog in 10 år sedan, då vi fortfarande hade det här området. Men då varje år så tillverkade vi hembygdsföreningen och skoleleverna små kolmilor på 1,5 till 2 kubikmeter som eleverna använde som ett entreprenörskapsprojekt. Dels för att se hur man jobbar med företag och Rotary i Borensberg. De stöttar det här projektet med lite, kom företagare och berätta hur de drev sina företag. Så eleverna blev väldigt intresserade att jobba på det här sättet. Men det är också ett pedagogiskt och socialt projekt, för vi har ju upptäckt att när äldre vuxna och skolbarn har jobbat tillsammans så uppstår det väldigt goda relationer. Till och med så att många elever har sagt att de har fått vuxenkamrater ute på samhället som de kan heja på i affärer och vid busshållplatser och sånt där. Och det här har som sagt skapat goda relationer både mellan skola, föräldrar och föreningsliv och hela närsamhället. Men vi fick alltså på grund av det här så vi fick en förfrågan ifrån Niklas och Linköpings stift om vi var intresserade att starta någon slags tjärtillverkning. Och då tyckte vi, det här kan vi utveckla, men vi kommer att jobba på samma sätt med elever och skolan. Så vi tittar lite grann var det skulle kunna finnas för platser. Och här ser ni det ifrån andra hållet, då ser man sjön Boren längre bort där. Och då ser ni lilla huset där med ett rött staket runt och där byggdes det som en liten bygglekplats inhägnat. Det går får och betar i området, men då var vi tvungna att stänga dem ute så de inte skulle trampa omkring i den här bygglekplatsen och få trampa på brädor med spik i. Så där höll elever på, och även förskolebarn som finns på skolan och byggde små hus och kojor under många års tid. Men det där är nedlagt nu, så den delen skulle vi använda till den här tjärbränningsugnen. Utmärkt läge där då. Så att vi satte igång, tittade lite grann på hur vi skulle kunna koppla det här till historien i samhället. Och då fick vi genom hembygdsföreningens arkiv se att det har funnits både en tjärbränningsanläggning, en tjärdal och även en tjärugnsfabrik strax norr om Borensberg. Och då var det väl, vi tror att man körde tjärtunnor ner till Göta kanal och lastade på pråmar, skickade vidare med tåg och transporter ner i Europa. Så här var det ju i Sverige på den tiden.
då tänkte vi, hur ska vi, vad är det för ugn vi ska göra? För vi hade bestämt oss för att vi skulle göra en ugn, inte någon vanlig kärdal, utan det skulle vara mer kontrollerat i den här ugnen och det skulle gå lite snabbare med själva processen där också. Så tittar vi på den här gamla ugnen från 1700-talet, hur den var konstruerad. Men så fick vi se att det fanns en film som var utlagd på nätet ifrån Härvik på Gotland. Och den byggdes någon gång på 60-70-talet. Men den här filmen var inspelad i början på 70-talet. Och då fick man se hela processen. Det var en film som var nästan en timme lång. Och då fick man se hela processen ifrån tillkapning av kärveden och packning i ugnen och uppvärmning sakta av ugnen. Olika temperaturer, kylningen som ni ser, kylaggregatet där som skulle kyla gengaserna som man fick fram terpentin också. Och då var det så bra att vi fick hjälp av Gotlands museum med Per Malmros och Frode Falkenhag som var där och tog många bilder från alla håll. Kröp till och med in i ugnen och tog bilder så vi skulle få se hur den här var konstruerad. Och måttsatte den också. Så den bestämde vi oss för att vi skulle göra om vi fick pengar. För det här skulle ju kosta en del. Och vi skulle inte klara det här med hembygdsföreningens pengar. Utan vi var tvungna att söka någonstans ifrån. Så då fick vi se att det fanns en ansökan ifrån. Att man kunde söka ifrån Riksantikvarieämbetet. Med kulturarvsbidrag då. Så vi skrev ihop en omfattande ansökan och fokuserade ganska mycket på det här sociala pedagogiska arbetet mellan skola och hembygdsförening och mellan lärarpersonal och äldre vuxna från hembygdsföreningen. Och till slut så i maj 2020 då fick vi beslut från Riksantikvarieämbetet att vi hade beviljats ett bidrag på 296 000 kronor till det här projektet. Och det var 267 ansökningar som kom in och det var 9 som beviljades bidrag och vi var en utav dem. Så vi var ju väldigt glada och tacksamma och satte genast igång och titta hur vi skulle kunna utveckla det här. Vi börjar med att gräva ut i området och lägga en botten med grus och singel där och sen tillverka en platta då med armeringsnät. Och sen finns en betongindustri i Borensberg och de ställde upp med betong till den här plattan. Så vi fick mycket hjälp från olika håll då. Vi tog också kontakt med murare och olika smidesföretag för vi såg att den här måste byggas. Dels en metallugn och sen en tegel utanför. Och hårdbränt tegel var vi tvungna att få tag i. Det skulle gå åt ganska mycket tegel. Och då finns det ett tegelbruk utanför Mariestad som heter Horns tegelbruk. Som drivs med bidrag från Riksantikvarieämbetet och de tillverkar handslaget tegel och det är femte generationen som bedriver tillverkning där, ett litet familjeföretag och de bränner i en vedeldad flamugn. Så det var mycket intressant att komma på besök där och samtidigt så beställde vi tegel till den här ugnen. Och så vi fick se där på hela tillverkningen och en äldre man som de hämtade lera utifrån en åker i närheten där och blandade med olika lerkvaliteter. Och sen med handkraft och lade det i formar och plattade till det där. Och sen skulle det brännas och då fick vi se ugnen som var packad. Och de bränner bara en gång om året. Och då är det en stor ugn som är säkert 20 kvadratmeter stor. En tegelugn då. Så där la de in allt som de producerar under ett år. Och det är mycket, det är sådana här klinkerplattor utav lera som ligger staplat där. Och sen ser ni tegel längst ner där. Och nu är bottenplattan gjuten och smidesfirman har tillverkat den här plåtugnen. Plåtcylindern utav 6 mm kortenplåt och i den så
finns det en korg utav sträckmetall som man kan lägga kärveden i och hissa och packa den utanför och sen lyfta i den med hjälp av en kran då. Och likaså när det är färdigt så kan man bara lyfta ur det där då. Så det blev ju en enkel hantering. Och vi kan se på nästa bild där. Så tog vi kontakt med lokala murare som skulle försöka få till den här konstruktionen. De var lite osäkra. Det skulle ju vara kanaler som går runt den där ugnen, så att när man eldar i själva eldstaden så ska rökgaserna börja och slingra sig runt och värma ugnen uppifrån och sen sakta gå neråt och sen ut genom en skorsten. Men det var en klurig murare, kakelugnsmakare, som konstruerade den här på ett väldigt bra sätt. Sen ska ugnen torka en månad ungefär innan vi vågade göra någonting med den där. Och gjorde lite extra finesser på den här. Och då ser ni att det är ett rör som kommer ut där i botten och där kommer käran ut. Det ska kompletteras med en krok där så att det blir som ett vattenlås. Och uppe på där plåtcylindern är skruvad ett plåtlock först och sen skulle det ligga på ett betonglock. Och då var det den här betongfirman i Borensberg som fick gjuta det här betonglocket också. Det ligger inte på plats där, men det ska, jo det kanske det gör. Jag vet inte. Ja, sen kommer det väl en skiss där. Så där ser själva konstruktionen ut. Med ugnen där på högra sidan. Skorstenen som rökgaserna går ut och sen går det kanaler som slingrar sig runt där och sen upp där. Och det här hade vi ju tittat på, så här var ju den på Gotland också konstruerad. Den här var lite mer välgjord, det var ju en väldigt noggrann murare som tillverkade den där. Sen den 3 juli 2021, då var det dags att göra första provet. Då hade smeden i Borensberg kompletterat med ett rör så att rökgaserna, dels den där kroken där med vattenlåset som ni ser i botten. Och sen går det upp, de gengaser som slipper ut där, de går till en kylare som kopplas till vatten. Och så kyler den gengaserna och då kommer det ut terpentin och lite andra ämnen. Och sen de gengaser som inte kommer ut eller kondenseras, de går upp till den här elden som sitter där uppe. Så att, för de är ganska frätande och lite stickiga i sin konsistens. Så de brinner de upp då för att inte skada naturen och människorna som finns runt omkring där. Vi startade bränningen då den 3 juli klockan 7 på morgon. Vi hade tittat på Gotlandsugnen. Där gjorde de likadant om start. Och det var också en kubikmeter ved i den här ugnen. Så det var ganska jämförbart. Vi började elda försiktigt. Vi överskred inte 300 grader som vi hade läst någonstans. Att det måste hållas under där. Och det hände ingenting. Det kom lite kärvatten på eftermiddagen, framåt kvällen, det hände ingenting. Vi hade ju trott att det skulle vara färdigt vid 6-7 tiden på kvällen. Det var mycket folk som var där och tittade och var intresserade. Men de sa, när kommer kärran då? Det visste vi ju inte. Men i alla fall, vi fortsatte att vakta den här hela natten i skift. Det var föräldrar och några barn som också kom och hjälpte till där. Men sen klockan 4 på morgonen hade Niklas sovit med sin hund i en bil där utanför. Så då bestämde vi att vi måste öka temperaturen. Så då bestämde Niklas och jag. Och då, vi tittade faktiskt en gång till på filmen från Gotland. Och tänkte, är det verkligen 300 grader som gäller? Vi ökar i alla fall till strax under 400 grader. Och bara på en timme så börjar käran rinna ut där. Så klockan 11 på förmiddagen, den dag nummer 2, då hade vi fått ut 70 liter tjära.
och massor med terpentin i olika dunkar. Så då kände vi att det var ju faktiskt, det gick ju bra även om det tog längre tid än vad vi hade räknat med. Vi analyserade käran där med olika trästickor så att vi skulle hålla koll på färgen också. Så att det inte blev bränt. Och jag tänkte om vi går upp i så hög temperatur då kanske käran blir bränd. Men det var ingen fara utan den höll god kvalitet. Och där ser ni olika trästickor. Vi försökte följa, tog prover en gång i halvtimmen och se hur, om det ändras i färgen. Och de där glasburkarna där det är olika fraktioner utav terpentin det som kommer ut ur den här kylaren. Vi provade även klibbigheten och skulle se så att det var en bra, att käran var god fetthalt också då. Ska vi gå till bild 20 där. Nu har vi kommit till nästa bränning och då väntar vi ända till den 30 september 2021. Och då var det skolans sexåringar som kom på besök. Och under den här bränningen då var vi lite mer förberedda. Vi visste vilka temperaturer vi skulle hålla. Vi visste hur förhoppningsvis att det skulle kunna bli färdigt under dagen. Och då, vi gjorde det här en torsdag bara för att skolbarnen, den första bränningen gjorde vi på en lördag. Men nu tänkte vi, skolbarnen måste ju vara i skolan. Så andra bränningen gjorde vi en skoldag och då alla klasser och lärare och andra personal kom på besök i olika grupper så vi fick berätta om hela projektet. Det var stort intresse och sexåringarna var väldigt intresserade och frågade mycket. Och det är resultatet efter den bränningen. Och då är det kärdunkarna som står längst bort där mot förrådet. Och så är det olika terpentinsorter med olika mängder vatten. Och en del flyter uppe på, en del ligger i botten av olika ämnen. Sen har ju det där skickats. Niklas och några från hembygdsföreningen har varit på hantverkslaboratoriet och tittat och analyserat de här olika kärprodukterna och andra ämnen också. Men då fick vi också en god tillgång på kära. Och mycket terpentin också. Men vi hade ju en plan också med det här. Och det var ju att vi skulle, att skolbarnen skulle delta på samma sätt. För nu hade vi avslutat det här projektet med minikolmilor med eleverna. För det här, just det här året i alla fall. Så då tänkte vi att förhoppningsvis så ska det bli bra grillkol ut som en restprodukt. Så där är det några skolelever från klass 5 då som är, när vi hissar upp den här korgen. Och vi har ju ingen aning om hur det ska se ut där. Det måste vara en kran, lyftkran för att hissa upp det där. Och det här skedde ju efter 3 veckor så att allt hade svalnat. Tippar upp det där och den här korgen utav sträckmetall innehåller ju ungefär 1 kubikmeter. Och den var ju till 3/4 fylld med kol så hade ju sjunkit ihop. Den var ju nästan överfull med kärved från början. Men det hade ju sjunkit upp mycket så vi bedömde nog att det kanske är i alla fall 700 liter kol. Och kärveden som vi har använt är ju från tallstubbar som vi har finfördelat i storlekar ungefär som en stor tändsticksask. 10, 12, 15 cm lång och 7, 8 cm bred och en tum 2,5 cm tjockt ungefär. Så det hade vi hållit på ganska länge och förberett den där. Och det visade sig att det blev väldigt bra storlek på kolen också. Den hade ju gått sönder så det var mindre bitar. Vi sa vi måste provelda det där innan eleverna kan börja sälja den där så att vi ser att det är bra. Så vi provade att grilla med kolen och den visade sig väldigt energirik då. Och sån där lite klang i den så verkar vara en väldigt bra kol. Och då fick eleverna sätta igång så de började starta sina små miniföretag
och de designade etiketter, skaffade lämpliga säckar då som modifierades så den skulle bli lagom storlek. Vi räknade med att vi skulle hålla oss på relativt små, kanske en 3 liter eller något sånt där i varje säck. Det blev nog lite mer, men vi försökte väga dem också. Vi hade en våg så eleverna vägde, stoppa i säckar. Då hade vi olika grupper i de här företagen. Så det var några som satt och finfördela och stoppa kolet i säckar, och de var helt svarta i ansiktet. Och sen så var det några som tog hand om påsarna så de inte skulle bli svarta och utav de här kolgruppen, inpackningsgruppen. Sen satte de på etiketter som de hade tryckt ut på självhäftande och häfta ihop dem där. Och det blev ju i alla fall ett 60-tal säckar med kol som de skulle sälja för 75 kronor hade de räknat ut. Då hade de varit och tittat på olika som säljer kol i närheten där. Så de hade tänkt att de skulle hålla lite högre pris för att det här var ju en bättre produkt hade de sett då. Men de flesta betalade ju 100 kronor för säcken. Och nu när de packar det, de har redan beställningslistor på mer än 60 säckar. Så det gick ju lätt att sälja dem. Sen kom en tidning där, en lokal tidning på besök och gjorde ett litet reportage. Där ser man den där glada killen till vänster där. Han är ganska sotig i hela huvudet där. Ja, men det var roligt och eleverna, de lär sig. Jag har ju jobbat med pedagogik länge och jag ser ju att den här glädjen som man ser när de får göra någonting konkret, när de får jobba tillsammans, när de får jobba tillsammans med vuxna som är intresserade av någonting också. Det här ger ju väldigt mycket. Så de har ju fortsatt vid flera tillfällen när vi har tillverkat kära och packat i säckar och sålt. Och så använder de ju det till studieresor eller till någon klassresa när de slutar i sjätte klass då. Sen under de här 2 åren, 2021 och 2022, så har vi gjort bränningar vid 5 tillfällen. De 4 första då med kärstubbar som har tagit ganska lång tid att finfördela och packa i korgen. Sen provade vi med såna här katade kärbitar, tallbitar som är kluvna i 50 cm bitar. Och eller det gjorde vi inte, utan det ska vi prova med. Nu är det den 6 oktober förra året, då provade vi med spill ifrån en fabrik nere i Småland som tillverkar takspån. Och då ser vi, det var ju mycket lättare, det bara behövde vi plocka i den här korgen utan att göra någonting. Och då blev det, så ser ni där resultatet, ungefär hälften så mycket kära, men det var ju mycket, mycket enklare förberedelser. Nu i år, om en månad ungefär, då ska vi prova med det här katade kärveden som vi har fått nerifrån Ingatorp. Och det är också, då vill vi se vad det ger för utbyte där med kära. Så var det 2 bilder till här. Och där har vi lite kära i en lagerlokal utanför Linköping. Vi ser Linda Lindblad. Linda Lindblad. Maria Kjellbom är med. Ja. Och ifrån Västerås stift, Johan Stråle. Den här sessionen är det på lagret där vi har kärveden. Det gick ut på att försöka smaka av kärorna och de vätskor som kom ut. En typ av kärbankett har vi kallat det. Det kanske vi återkommer till sen. Där man vräker käran, det vill säga sorterar den utifrån olika kvalitet och egenskaper. Men det handlar ju projektet just nu, eller det här seminariet, egentligen inte om. Men det här är effekten av det. Blir ganska stora utbyten av både terpentin, om vi kallar det så, och av kärämnen.
Men som resultatet kan vi ju säga att det har varit väldigt lyckat de här 2 åren och alla frågar när ska ni fortsätta, när ska ni göra nästa omgång, och alla skolbarn väntar ju att de ska få börja i 5:e klass så de får vara med på det här projektet. Och vi har sett mycket, mycket positivt resultat. Och alla tycker att det här är intressant att jobba med. Det förenar många olika verksamheter i samhället. Så vi är mycket nöjda. Ja. Tack, Roger.